God morgon, älskling. Ja, god morgon. Jag känner att det var morgonen där. Eller hur? Ja. Man känner sig helt icke-befriad. Ja. Är du irriterad? Ja, verkligen. Så jävla irriterad. Vi bor ju på ett... vi har ju bokat ett 4-stjärnigt hotell, lite finare såklart. Och frukost ingår. Men sen var vi ju lite trötta igår, måste vi säga. Ja, trötta eller om någon... Icke-befriade. Ja, icke-befriade. Så bara... Fick vi för oss på att det här hotellet... Här kryssar man i vad man vill ha till frukost. För det har vi gjort på andra hotell, det har vi faktiskt gjort. Ja, då har vi flera. Så får man en frukost på morgonen. Så då gjorde vi samma sak. Nej. Sen slog, men det här är fan ett vanligt jävla hotell. Eller, det slog mig i morse. Det slog Heidi i natt. Men då hade jag redan plockat bort den där jävla lappen. Vad kommer då? Ja, frukost på rummet. Och det är inte så här att vi bor i ett, någon svit där vi har bord och stolar. Utan, det är så jävla bortkastat. Så vi gav nu 200 spänn för att få frukost på rummet. Ja, då får vi inte ens äta. Då får vi bara ett glas juice. Får jag bara, det är ju begränsade. Alltså jävla... Men vi har försökt göra det bästa av det i alla fall. Så nu ska jag vända mig. Så vi äter där. Ja. Så nu är jag så här. Åh, frukost på rum. Alltså elegant. Alltså mysigt. Det är så romantiskt. Titta ut, äta frukost. Åh. Det är värt den där kronan. Nej, det är inte värt 200 spänn. Men jävlar i havet, vilken frukost vi fick. Mm. Ja, jag tror vi kommer bli mätta i alla fall. Vi har juice, vi har bröd. Vi har... Hon glömde dock kaffet, så det var 200 spänn. Vi beställde inte potatis. Men fan, kom potatisen där. Ja, men nu har vi i alla fall frukost på rummet. Kör vi imorgon igen kanske? Va? Imorgon gör vi någonting annat. Ja. Typ gå ner och käka frukost. Idag ska vi ut på lite hop on hop off. Det går bra för oss i Johannesburg ändå. Nu ska vi äta. Hejdå.